Längdskidåkaren Linn Svan slutar tvåa i världskuppsprinten i Drammen, Norge. Efter norskan Kristine Stavås Skistad redan i och med avancemanget till semifinal stod det dock klart att Svan vinner sprintkuppen för andra gången i karriären. Svan hade då skaffat sin en ointaglig ledning före Stavås Skistad. Det är tredje året i rad en svenska vinner efter Maja Dahlqvists två raka titlar. Svan vann även sprintcupen säsongen 2019-2020. Johanna Hagström blev fyra i finalen och Frida Karlsson slutade sexa. 24-årige Svan hade en bra dag i Drammen. Först vann hon hiten med stor stil, sedan kvartsfinalerna och senare även semifinalerna. Kvartsfinalvinsten innebar att Svan tog hem World Sprint Cup för andra gången i karriären. Av min egen vision och enligt mina beräkningar innebär det att Jesse Diggins har en ledning på 105 poäng på Lynn Swan på väg in i finalhelgen i världskuppen i Falun. Det kan bli en tuff avslutning på världskuppen totalt sett.